Om er parti får makten, kommer ni att lägga ner pengar något sjukhuset? Vilket i så fall? Elisabeth Strömqvist, 3 akutsjukhus i länet. Är det någonting som Socialdemokraterna står bakom också? Ja, absolut. Vi har ett partikongressbeslut på det, så att det finns inga tveksamheter. Mats Hellhoff, Sverigedemokraterna, vad säger du? Ja, vi vill flytta specialistvården från Sollefteå till Örnsköldsvik och eller Sundsvall. Men ha kvar akutsjukvården, förlossningsvården i Sollefteå. Och dessutom så vill vi öka på då akutverksamheten med vad vi kallar för närakuter i alla kommuner i länet. Det låter som att det är ganska mycket som är kvar ändå i Sollefteå då, men ni ser ändå som en minskning av verksamheten på Sollefteå sjukhus. Ja, det kan man väl säga en kanske en liten renodling utav specialistvården och inte har den utspridd, utan vi har den på 2 sjukhus. Nu är det nog så att vi har inte svikit någon vallöfte, för att i det framtidsprogram som kongressen då inför valåret tog fram så sa man att det skulle finnas 3 sjukhus. Men i ett lokalt valprogram i Sollefteå kommun, där skrev man 3 akutsjukhus.